Mossberg med den där passningen öppnar upp sig åt andra hållet istället. Ska det komma 1-0 för AIK här kanske? Ja. Gör det, det öppnar upp sig åt andra hållet istället då. Men det var ett tag sedan. Här kan det dyka upp ett tillägg då för AIK utöka ledningen. Och det gör man ju också. Och det är Djusajev som gör sitt 8:e mål för säsongen. Och så ställer man till det för sig i Frillesås. Kan det dyka upp ett läge för Pettersson som spelar bollen vidare. Och då är det väl Örlund, Robin Örlund, som gör 3-0 till AIK. Och det är väl nästan timeout-läge för Frillesås här, va? I och för sig är en ganska stor, välvuxen kar. Så att han har ju några kilo. Så... straff. Ja, det är straff för Frillesås. Han har en fruktansvärd högerbussa. Det är ingenting för Bergvall att göra på den här när Emretsson gör sitt 7:e mål för säsongen, sitt 5:e på straff. Ska du inte skrapa för mycket av den där isen där borta? Nej, känns som det är 3D skjut kanske. Ja. Här går skottet och det sitter ju hur fint som helst. Och vem är där om inte Isak Karlsson? Ja, frågan är om det är... ja, det ser ut att vara en 3D skjut som är... då ser jag sugen ut. Annars kanske Erik Pettersson. Ja. Går den in den här? Den är kvar på mållinjen. Han gick in. Ja. Väldigt många duktiga spelare och är de då samlade så är det väldigt tätt och så en väldigt bra målvakt. Så... fjärde hörnan kommer här och då sitter den och det är Fredrik Johansson. Vi tackar för visat intresse och tillönskar en fortsatt trevlig kväll.